Hej, jag heter Martin Englund och är professor vid Lunds universitet. Och jag ska prata om vad är artros och varför har jag fått det. Först lite kort om min egen forskningsverksamhet. Jag driver en forskningsenhet vid universitetet med cirka 20 medarbetare där vi tittar framförallt på sjukdomsmekanismer vid artros. Det är både de molekylära mekanismer med laboratorieforskning men också titta med olika bildtekniker för att lära oss mer om de strukturella förändringarna som sker vid sjukdomen. Och den gemensamma målsättningen är att då hitta nya sätt att behandla sjukdomen. Jag bedriver även patientnära kliniska studier, till exempel följer upp patienter efter knäskada med frågeformulär och bildtagning. Vi sysslar också med befolkningsstudier där vi tittar på påverkan på individ och samhälle av artros. Till exempel vårdsökande mönster och användning av läkemedel med mera. Jag är också en initiativtagare till artrosportalen, vilket jag kommer att prata mer om på slutet. Kort historik. Artros är en gammal sjukdom. Man har funnit på fossila fynd från dinosaurier som levde för cirka 130 miljoner år sedan tecken på artros. Man har också sett tydliga fynd på benrester från förhistoriska människor. Så man kan väl kort säga att artros är ju en del av livet. Vad är då artros? Man kan säga att en led är i behov av både stimulans och vila i lagom stora mängder för att må bra. Det vill säga att vara i balans. Det sker ett ständigt utbyte av celler och proteiner. Man kan säga att artros uppkommer då när det sker en obalans i de uppbyggande och de nedbrytande processerna i leden. Och båda de här processerna är viktiga för just det här utbytet av celler och proteiner. Man kan se det som så här att när det fungerar så är det i balans och allting är okej. Men skulle det ske då en nedreglering till exempel av de uppbyggande krafterna eller nedbrytande krafterna ökar eller både och, så hamnar vi i en situation där de nedbrytande krafterna överväger och leden då hamnar i en obalans, vilket då på sikt kan vara ogynnsamt. Det är någonting då som man bör undvika. Vad händer då i leden när det är en obalans? Ja, vid artros så ser man typiskt flera fynd. Bland annat förlust av ledbrosket som bekläder ledytorna. Men det sker också en benbildning och benpolaring på skelettet. Man kan få inflammation i ledhinnan med mera. Så artros är en sjukdom som omfattar inte bara ledbrosk utan i princip hela leden. De symptom som typiskt uppkommer är då obehagskänsla eller värk. Och typiskt är att det kommer då vid eller efter belastning av leden. Man kan också känna lätt svullnad och stelhet. Är det så att man har en mycket svullen, röd och varm led är det oftast inte artros utan det finns då andra orsaker som är mer sannolika. Till exempel kan man ha en infektion, man kan ha gikt eller en annan inflammatorisk reumatisk sjukdom. I princip så kan artros drabba vilken led som helst. Men de typiska lokalisationerna är knä, höft, fingrarna, stortåns grundled och foten, skuldran, axeln, käkleden, men också rygg och nacke är vanligt förekommande lokalisation för artros. Och artros då är en mycket vanlig sjukdom. Om man tittar i en befolkning som är 45 år och äldre så har var fjärde person sökt vård för artros. Och det innefattar då inte ett stort mörkertal av personer som har artrosbesvär men som inte söker vård. Och vi har sett att till exempel för knäledsartros så är det 1 av 3 personer som inte söker vård. Så att artros är mycket vanligt förekommande i samhället. Varför har då jag fått artros? Man brukar prata om riskfaktorer.
Och det är så att en sjukdom består sällan av att det är en enda utlösande faktor, utan det kan vara en kombination av flera som man samlar på sig under livet. Och de vanligaste förekommande riskfaktorerna och de starkaste riskfaktorerna som vi känner till för artros, det är då dels ärftliga faktorer, det vill säga de gener vi ärver från våra föräldrar. Det finns vetenskap från Island som beskriver hur till exempel höftledsartros går i arv genom flera släkter. En annan stor riskfaktor är då övervikt och fetma, och det är ett problem som ökar i samhället idag. Och då är inte bara att leden utsätts för mer mekanisk belastning, men också att fettvävnad i sig är då metabolt aktiv och kan ha påverkan på smärtupplevelser och inflammatoriska processer i kroppen. Ledskada är en annan vanlig riskfaktor. Och det behöver då inte betyda att har man skadat leden så får man artros, men man ökar risken. Speciellt då kanske om man då också har ärftliga faktorer med sig i bagaget. Och det är inte ovanligt att man ser artros redan så tidigt som i 30-årsåldern hos någon som har skadat exempel sitt knäled vid fotbollsspel i tonåren. Långvarig överbelastning, till exempel i yrket, är också en riskfaktor för artros. Och det kan ha samband med dålig arbetsställning eller tunga lyft med mera. Kvinnligt kön är också en riskfaktor, och där ser vi att artros ökar i förekomst speciellt efter övergångsåldern hos kvinnor. Och varför det sker, det vet man inte riktigt idag, men det kan ha att göra med hormonella omställningarna som sker i kroppen. Ålder är givetvis en faktor man brukar tala om. Det är så att små barn får inte artros, men det är jättevanligt då hos äldre människor. Men ålder behöver nödvändigtvis inte betyda åldern i sig, utan det kan ju också betyda att åldern står för tid för exponering för andra riskfaktorer. Det vill säga tid som har gått sedan man skadade sin led, den tid som man har gått och varit överviktig eller haft fetma med mer. Det är också vanligt med samsjuklighet vid artros, och då framförallt hjärt- och kärlsjukdomar. Det finns en ökad risk då när man har artros. Likaså en ökad risk för diabetes, speciellt om man har knäledsartros. Men också nedstämdhet och depression är vanligt förekommande om man har artros. Och man kan ju tänka sig att mycket dessa diagnoser har samband med varandra. Till exempel har man ont i en led så är det svårt att röra sig som man tänker sig. Det är lätt att bli stillasittande och få mer övervikt, vilket också ökar risken för hjärt-kärlsjukdomar och diabetes. Det är lätt att komma in i en så kallad ond spiral, och den är då viktig att försöka bryta. Prognosen vid artros varierar, men generellt kan man säga att den är god. Det är en långsamt förlöpande sjukdom. Och det behöver inte betyda att det kommer göra mer och mer ont, utan det kan ofta gå i perioder eller förbättringar eller att helt enkelt stabiliseras. Det är också så att artrossmärta ofta varierar över tid, vilket kan göra det lite klurigt när man startar behandlingar, för det gör man ju oftast när man är i en dålig fas. Så det kan vara svårt ibland att bedöma om förbättringen beror på de här naturliga svängningarna eller om det beror på effekten av behandlingen. Det är också en dålig överensstämmelse med vad man ser på röntgen och smärta. Det här brukar vi kalla i Sverige för behandlingspyramiden, och den består av 3 steg. Och det kommer mina kollegor prata om i efterkommande föreläsningar. Dels har vi då grundbehandlingen som alla bör igenom. Och de som behöver ytterligare hjälp på det finns det ett antal tilläggsbehandlingar. Och i slutändan i toppen på pyramiden finns då kirurgisk behandling. Och då är det framförallt protesoperation. Och det är cirka, generellt sett kan man säga 10% av artrospatienter idag opereras med konstgjord led. Och det gäller i alla fall cirka för höft och knäprotes. Avslutningsvis vill jag återkomma till artrosportalen som kan vara en källa till pålitlig information direkt från forskare i fältet. Och här ger vi då tips om sjukdomen. Vi ger också nyheter och även rekommendationer om egenbehandling. Och med det vill jag tacka för uppmärksamheten. Tack så mycket!